Hej! Jag heter Rebecka Hallenkreutz och kommer från organisationen Mensen, Forum för menstruation. Mensen har funnits sedan 2014 och jobbar för ökad menskunskap och för att bryta tabun kring mens. Mensfattigdom är när man inte har tillgång till trygga och hygieniska mensskydd och inte kan sköta sin mens på ett hygieniskt sätt på grund av dålig ekonomi. Mensblod i sig är inte det minsta ohygieniskt och du blir inte sjuk av att ha kontakt med mensen. Det är en gammal myt som lever kvar att den skulle vara oren och risky att råka röra vid. Det stämmer inte. Mens består av blod och slemhinnevävnad och är inte alls farlig. Menshygien definieras som hantering av den hygien som hänger ihop med menstruationsprocessen. Typ att ha tillgång till sanitära mensskydd och rent vatten och kunna tvätta händerna innan du byter mensskydd. Du ska inte behöva bli sjuk av hur du hanterar din mens helt enkelt. Du ska känna dig trygg med det skyddet du väljer och det ska inte riskera din hälsa. Vad man känner sig trygg och bekväm med är individuellt och det hänger ihop med att man måste ha tillräckligt med kunskap om olika mensskydd, både om hur de fungerar och hur de ska rengöras. Ta tygbindor som exempel. Tygbindor är ett bra, billigt och miljövänligt alternativ så länge de tvättas och torkas på rätt sätt. Men det finns en hälsorisk om det till exempel är brist på rent vatten så att tyget inte kan tvättas eller att man inte vågar hänga mensskydden på tork på grund av kulturella tabun. Smutsiga och fuktiga trasor är både obekvämt och en grogrund för bakterier som kan orsaka infektioner. Det är ett komplext problem som behöver lösningar från flera håll. För att få ett slut på mensfattigdom behövs följande. Tillgång till sanitära mensskydd. Man ska kunna få tag på det mensskydd man vill ha och ha råd med det. Kunskap. Man behöver tillräckligt med kunskap för att känna sig trygg och för att veta hur olika mensskydd ska hanteras på ett hygieniskt sätt. Man behöver stöttande sociala normer. Normer hänger ihop med hur och vem som får kunskap. Kan du ställa frågor om mens? Kan du få hjälp om du har problem med din menshälsa? Vågar du låna ett mensskydd utan att skämmas? Det behövs en mensinfrastruktur. Man behöver en säker plats att byta mensskydd, rent vatten och tvål för att kunna tvätta händer och rengöra återanvändningsbara mensskydd. Och det behövs papperskorgar för att slänga använda skydd. Om allt detta inte finns, vad händer då? Mensfattigdom påverkar menstruerande personer direkt och hela samhället indirekt. Det kan innebära förlorad skoltid, förlorad arbetstid, sämre inkomst, sjukdomar, psykisk ohälsa i form av stress, oro och skamkänslor. Ni fattar, det här är inte ett individuellt problem utan något som kan få stora strukturella konsekvenser. Och det går inte att utrota fattigdom så länge det finns mensfattigdom. Den är tyvärr väldigt utbredd. Det hänger såklart ihop med generell fattigdom och det är ett relativt begrepp. Det finns visserligen vissa fastställda mått, till exempel Världsbankens definition av extrem fattigdom. Dit räknas personer som lever på mindre än 1,9 amerikanska dollar om dagen. Idag lever cirka 10% av världens befolkning, alltså drygt 730 miljoner människor, i extrem fattigdom. Flickor och kvinnor drabbas generellt hårdare av fattigdom än pojkar och män. Så den gruppen som har mens är alltså mer utsatt för fattigdom i allmänhet och mensfattigdom i synnerhet. 620 miljoner barn saknar en toalett på skolan där de går. Var tredje skola i världen saknar rent vatten. I siffror betyder det att 570 miljoner barn går på en skola utan rent vatten. Och var tredje skolflicka i Sydasien missar flera skoldagar varje månad på grund av mensen eftersom det saknas skoltoaletter där de kan byta mensskydd. När det kommer till mensskydd visar statistiken att 88% av alla flickor och kvinnor i världen inte använder kommersiella mensskydd. Istället används till exempel trasor, gräs, aska, tidningspapper, toalettpapper eller bomull. Och dessa mensskydd är ofta ohygieniska och osäkra och det skapar en oro hos användaren och kan leda till ohälsa. Barnrättsorganisationen Plan gjorde en undersökning i Storbritannien som visade att 1 av 10 tillfrågade flickor inte alls har råd att köpa mensskydd. En annan brittisk undersökning från Allways visade att 25% undviker träning och andra fritidsaktiviteter för att de inte har råd med mensskydd. Ja, det finns det. Det saknas statistik på exakt hur utbredd just mensfattigdomen är. Men det hänger såklart ihop med att ha låg inkomst generellt. Mensskydd är en nödvändig utgift och det säger sig självt att för den som kämpar med ekonomin blir alla utgifter stressande. I Sverige finns ingen entydig definition av hur fattigdom ska mätas. Men det brukar beskrivas som avsaknad av resurser som gör att man inte har den levnadsstandard som anses allmänt accepterad i samhället.
En hårt drabbad grupp är hemlösa. Drygt 33 000 personer lever i hemlöshet, varav 5 000 i akut hemlöshet. Alltså de som bor på härbärgen, jourboenden eller under bar himmel. 6%, alltså 570 000 personer, lever med så kallad låg inkomststandard. Det innebär att inkomsten inte täcker nödvändiga levnadskostnader som till exempel boende, barnomsorg och kollektivtrafik. Ytterligare 15%, alltså 1,4 miljoner människor, lever i hushåll med så kallad låg ekonomisk standard. Tillgång till mensskydd kan verka som en småsak, men det är en grundförutsättning för att kunna delta i skolan, arbetslivet och samhället på lika villkor. Och fattigdom drabbar inte jämställt. Statistiskt sett har kvinnor sämre ekonomi än män. Mens är inget man väljer att ha. Mensskydd är en nödvändig utgift och den halvan av befolkningen som statistiskt sett har lägre inkomst måste betala. Senast i mars i år lanserade Göteborgs Stadsmission kampanjen Mensfadder. Deras besökare har berättat om hur de har drabbats av mensfattigdom. Och många stannar hemma när de saknar mensskydd, de stoppar toapapper eller tyg i trosorna eller tvingas ha samma mensskydd längre än rekommenderat. Och många vittnar om en stress som upptar mycket tankekraft och energi. Jo, absolut. I januari tidigare i år röstade brittiska parlamentet igenom ett lagförslag om gratis mensskydd i alla grundskolor. 2018 började Skottland erbjuda gratis mensskydd till studenter på skolor och universitet. Bakgrunden var en undersökning som visade att 1 av 4 studenter hade bristande tillgång till mensskydd. Och nu 2020 har Skottland tagit ett historiskt beslut om att mensskydd ska vara gratis för alla. Många länder har sänkt eller tagit bort momsen på mensskydd, till exempel Kenya, Kanada, Australien, Sydafrika och Frankrike. Och det pågår omfattande kampanjer världen över från gräsrotsrörelser och ideella organisationer för att göra mensskydd mer tillgängligt. Regeringen i ett av världens mest jämställda länder borde rimligtvis vilja motverka fattigdom, men det går långsamt. Det har kommit förslag genom åren som på olika sätt skulle sänka kostnaden eller göra mensskydd gratis, både från höger och vänster. Och allmänheten hejar på. Så det som behövs för att få ett slut på mensfattigdom är alltså att ha tillgång till och råd med mensskydd, att ha tillräckligt med kunskap om mens och mensskydd, stöttande normer, ett öppet samhällsklimat och en mensinfrastruktur. Nu när du har fått en snabbkurs i mensfattigdom, tycker du att det är en viktig fråga? I så fall kan du hoppa på menståget och stötta vårt arbete. Läs mer om vad vi gör på www.mensen.se. Tack för att ni lyssnade och ta hand om er.